Svenska fotbollsbundet har i dagarna släppt nyheten att i sommar så träder en licensagent i kraft. Vad tycker du om det rent spontant? Jag tror att det är ett väldigt bra beslut. Men det är också, det säger också varför man vill införskaffa det nu efter 3 år. Det har ju funnits en agentlicens tidigare som FIFA gav ut, som varje nation, varje land höll tester eller prover i. Sen avförskaffade man licensen 2015 och har varit rätt fritt för alla att jobba som fotbollsagenter. Och jag tror att föreningarna har sagt ifrån, och jag tror också att det har varit tufft för familjerna och spelarna att kunna ta beslut kring vem som man ska jobba med. Så detta här ska förhoppningsvis lätta, göra beslutet lättare för dem. Som jag tolkade på dig då, så tycker du att detta är ett positivt besked? Absolut. Det är bra för alla. Det är bra för föreningarna, det är bra för familjerna, det är bra för spelarna. Det är bra för alla. I alla andra yrken så måste du ha någon sorts licens eller någon sorts diplom för att visa att du har behörighet inom det. Om man tittar idag, om du är VVS-are eller om du är mekaniker eller om du är ingenjör, så måste du kunna bevisa att du har behörigheten och du har kunskapen inom det området. I dagsläget så kan vem som helst vara agent. Och det handlar om spelarnas drömmar, familjernas drömmar. Och ett fel beslut kan vara väldigt avgörande på grund av att fotbollsspelarna har korta karriärer. Det är viktigt att kunna ta få beslut för att kunna bli så bra som möjligt. Och där har vi agenter en väldigt viktig roll. I den här licensen så kommer det bli en del åtagande för er som jobbar med det. Bland annat att ni behöver gå en utbildning för hos förbundet och andra liksom reglerade detaljer. Hur kommer det påverka ert arbete? Nej, men det är bara bra, tror jag. Det kommer inte påverka, sättet vi jobbar på. Klart, de har införskaffat lite regler kring att man får bara skriva 2-årsavtal med spelarna. De har också gjort att man ska gå någon sorts utbildning. Samtidigt så får man inte ha något straffregister. Så det är bra. Nu har jag inte tittat. Nu vet jag inte riktigt hur de har tänkt sig att utbildningen själv ska vara. Det måste vi sätta in oss lite mer. Men annars så jag var positiv på det. Det ska inte förändra någonting i vårt jobb. När man har format den här licensen, så har det varit bland annat med en speciell liten grupp av bestående av olika sportchefer från Allsvenskan. Hur mycket hoppas du att man kommer involvera er agenter och förmedlare framöver i det? Nu vet jag vilka personer de har involverat, och det är ju 4 personer som är väldigt, väldigt kompetenta. De har varit med länge, de har gått igenom rätt mycket, så de gör det säkert bra. Däremot så vet vi agenter om vad det finns för större problem, vad man behöver jobba på, hur man kan utveckla detta. Så jag vet inte hur de har jobbat tidigare med utvecklingsfrågor och vad de har gjort för att förbättra villkoren både för agenter och föreningar och spelare. Men jag hoppas att vi kan vara del av den utvecklingen. För att det är i slutet av dagen så är det vi som gör jobbet. Och vi som ser problemen. Så jag hoppas att man får vara del av den utvecklingen. Om man tittar generellt, så har väl agentyrket eller branschen ingen så här positiv klang direkt. Hur mycket hoppas du på att det här införandet kan vara en del i att man kan få en positivare stämpel på det hela? Positiv klang. Det är upp till klubbarna och alla andra personer som är involverade i fotbollen att skydda agentryktet. För att i slutet av dagen så vet vi om att klubbarnas ekonomi inte är den bästa idag. Det går de ut med och säger själva. Så en del utav processen för att kunna rädda ekonomin är just att sälja fotbollsspelare. Där är vi viktiga.
Det är vi som sitter på relationerna, det är vi som gör det tunga lastet för att kunna placera eller vägleda en fotbollsspelare att hamna i rätt miljö under rätt förutsättningar. Men samtidigt också vet vilken marknad det där är, vad klubbarna kan tjäna på det. Och där är, det är inget att sticka under stolen med att vissa klubbar måste sälja för 5 eller 10 miljoner om året för att kunna visa gröna siffror. Så det är inte så sexigt för en förening att ringa till 100-200 klubbar och sälja in sin egen spelare. Det är klart att man inte kommer få ut det bästa utav det. Och det kanske inte vi gör, det kanske är så att spelarna inte får de bästa förutsättningarna då. Så de som gör det bra tycker jag att klubbarna måste skydda och skapa ett bra rykte kring.